Fru talman, vice ordförande Borrell. Kina är inte bara en växande global ekonomi utan också ett land med en särskild status i FN. Det förpliktar, särskilt när själva grunden för samarbetet inom FN kränks. Den ryska invasionen av Ukraina har ställt saken på sin spets och Kina har gjort oss djupt besvikna. Inget land har rätt att invadera, ockupera, annektera ett annat land för att ta makten eller flytta gränser. Krigsbrott måste åtalas och dömas. Demokratier som lever i skuggan av mäktiga diktaturer vet allt för väl hur farligt det kan vara. Idag riktas vår oro mot Taiwan och försöken att direkt hota och mobba ut det fria demokratiska Taiwan från internationellt samarbete. Men också mot Kinas aggressivitet mot bland annat EU-landet Litauen som uttrycker sitt stöd för Taiwans sak. EU måste alltid i ord och handling visa att demokratier håller ihop. Precis som Ukraina, Litauen och mitt eget hemland Sverige har Taiwan sin fulla rätt att forma sin demokratiska framtid.